Nu kommer nya äventyr med Saga på Viaplay. Följ med in i en värld fylld med hisnande utflykter, bus eller godis på Halloween och mysiga skogspromenader. En serie om livet helt enkelt. Om man heter Saga och är så stor att man snart ska sluta förskolan. Nya Saga-sagor kommer snart på Viaplay.